kommer en Opel, det är Bengt Nylund som kör med den här. Jag kan ta den där långt om du ska visa tillbaka sen. Jag brukar ha så det att om man pratar så kommer man inte ihåg det jag. Okej, Bengt Nylund från Månsala så äger den här bilen. Han har köpt den på 1970 och så har den sålts 1977, men så tyckte han så om den så han köpte på 1984 tillbaka och det var registrerad 85. Så hade de vd den 2009 till 2010 och det här är ju den här rallyversionen som har tillverkats i Tyskland endast 7 månader. Så det som kan komma på 7 månader så är åtminstone det här ena här. Kanske det finns några till. Inte ena mån. Nej, inte riktigt av den här. Nej. Det finns liknande. Okej. 3 stycken har importerats till Finland har han skrivit här också. Så jag var nog ganska nära det där som jag höll på att säga. Ja, tässä on Opel Rally Kadett, joka on tehty vaan 7 kuukautta Saksassa Opel-tehtaalla. 3 kappaletta on Suomen tuotu, että tämä on yksi niistä ja olin sanomassa, että ei niitä kyllä monta, että jos on jotain, täytyy vaan muistaa, että vähän saman korimallinen on ehkä paljon, mutta ei tätä rallikadettia ei ole niinkään paljon. Se on 1970, hän on ostanut tämä ja 67 on sen malli, myynyt sen ja sitten varmasti tykkäsi niin paljon, että hän osti sen takaisin 1977. Ja sitten on käyty läpi ja nyt on tämmöisessä hienossa kunnossa. Du får åka upp